På sin tid måste Milan ha varit en av de stora upptäckterna. En metod att förvandla värdelös ungskog till reda pengar i form av klingande kol. Metoden är uråldrig. Här i Sverige tändes de första milorna förmodligen någon gång på 1200-talet. Under andra världskriget blev kolningen på nytt inkomstbringande och milröken låg tät över Skogssverige, med all säkerhet för sista gången. Vetenskapligt uttryck är en kolmila en anordning för framställning av träkol genom torrdestillation av trä, rest eller lagd ved med betäckning. Men kolning ska inte uttryckas vetenskapligt, för där finns ingenting av spänningen och mystiken och där finns inte slitet, väntan och osäkerheten. Där finns ingenting av det som milan och kolningen var. Fråga Helmer Lundqvist, en 61-årig norrbottning som under huvuddelen av sitt liv sysslat med kolning. Fortfarande står som kolare i telefonkatalogen och som hunnit med bortåt 300 milor. Eller ställ frågan till Felix Pettersson, också uppväxt i en trakt där kolningen under vissa perioder var en väsentlig del av tillvaron. Som var med om det här som pojke och som nu hjälper Helmer Lundqvist med den mila som vi ska berätta om i det här programmet och som vi med respekt och aktning för ålder och kunnighet har kallat. Jaha, först så ställer man ju upp en påle där i mitten som ju vi på kolarspråk kallar för kung, men fackmannaspråk kallas den för bopålen. Sen så lägger man ut rosten. Broningen kallar vi, ni som kolar kallar den broning, men det rost heter ju i vanliga fall. Lägger ju ut några bitar nere på botten och sen liksom ett golv på det där utan virke som man ställer ved på. För att kunna få luftcirkulation under och kunna få elden att gå ända ner så ingenting blir kvar utav. Det är sola i öga som man säger. Ja, det är det. Hörde du, den är kärnstöpen, ska vi ta den? Ja, på just på den där rosten reser man runt den där bopålen, den där kungen. Med en spira som sitter fast där och hon ska stå absolut lodrätt. Som alla trä pekar mot den eller så går de överstyr. Tippar den. Måste ha den som står rakt upp, varenda bit mot den. Den kallas rittspira. Att man ska veta var man har mitten. Hela tiden ska man veta var man har mitten utan mila. Därför ska man se den där spira. Från början får man ju vara rätt försiktig och ta för tjocka värde. Sen den milan blir större kan man ju gärna ha ganska tjockt. Man kan gå kanske ett par, tre fot tjockt liksom ett lager undan för undan varje varv. Men den kan ju rasa. Jo, visst kan den det. Särskilt minst den är liten, aldrig sen den blir stor. Inte om jag har ställt riktspiran rätt. Då rasar den inte sen den blir stor. Men minst den är liten kan den rasa. Särskilt allra första bitarna man ställer runt tändrumman. De var mycket lätt för att föra var som helst tills de får något stöd. Men är man det allra minsta oförsiktig, om man nonchar det där lite grann så kan den rasa även om den blir något större. Det är ingenting som hindrar. Man gör ungefär som när man delar en tårta i fyra eller fem bitar. Så börjar man med första bitarna utan rosten lägger ut. Så man får liksom fyra, fem hörn på den. Och fortsätter tills man börjar närma sig kanten. Det får ju krympa utav så blir runt. Torrgran, det är den bästa bilen. Finns ingen bättre. Hon ger bästa utbyte och lättast att kola. Men all torrved överhuvudtaget är ju bra. Det är alltid jag föredrar att få torrved. Men som sagt, gran är det bästa. Torrgran. Man kollar ju allting, både huggen ved och rivningshus och spink. Ja, då. Det går mycket bra. De där rivningshusen, de gav egentligen mycket bra. Det har jag kollat mycket och de gav bra. Det måste man ju säga att det var riktigt. Och
helt naturligt. De hade ju timret är ju bilat och berkat och genomtorkat flera gånger. Fanns ingenting, inget avfall som kunde bli. Det är ju äldre när man tar nu kanske en torr fura ifrån skogen. Den där ytved som vi kallar. Han har ju redan ruttnat så han börjar ramla utav. Sånt är ju inget vidare till går. Det blir mest bara eld när man ska riva ut ifrån minerna. Eld och sot utav det. Ja, då börjar vi med att jämna till kullhugga som vi kallar. Hugger ut av alla bitar som är för lång så man får något så jämnt som möjligt. Och sen, särskilt om det är grov ved, då blir de ju ojämn bara utav att veden stiger. Den yttre kanten av veden blir ju alltid högre om det är grov ved. Mm. Då kapar man ungefär vanlig spised och klyver och lägger på ett varv för att få bort de där trapporna som blir. För det blir liksom trappor utav de där grövstockarna. Lägger på ett varv som hjälp att få ett bättre täckning. Då håller ju all täckning bättre också när man lägger på ris och torv och vad man nu än vill ha. Så håller det ju bättre om man har fått ett vedlager först under liggande. Som skyddar över de där ändarna. Då sen blir det ris och stubb. Näst gran ris, men på senare år har vi även använt halm. För att ofta, särskilt vintertid, är det ju oftast mycket svårt att få någon ris som håller. När det är fryset så blir det ju mest bara de torra grenarna kvar. All barr hinner ju ramla bort. Så då brukar vi hjälpa till i många fall och lägga dit gammalt hö eller halm och hjälpa till. För det är ganska bra. Och en del använder ju torv, det har jag också provat. Och torven är ju bra på sitt sätt som täckning. Men den är besvärlig för att det är mycket eld när man ska riva ut det där. Första varje man ska riva är mest på det eld i de där torverna. Och svår att släcka. Så ska milan täckas med jord, stubbas som det heter. Och då först börjar det likna en mila. Ja, det finns ju ett par olika metoder. Även den gamla metoden, det var ju den där stångblocken som de kallade det. Men nu på senare tid, då övergick det ut till att göra stolpar liksom. Nästan som när man ser en hässjestolpe med pinnar som vi kallar för stubbknäckter. Och dit la man ju brädor som hyllar runt om för att få stubben att ligga. Beroende lite grann på hur brant man ville ha minerna. Man var ju tvungen att ha täpare mellan de där hyllorna om man skulle ha minerna brant. Och minerna går lättare att kola desto brantare den står. Men de är besvärligare att sköta. Just genom att jag vill gärna rasa ner och bli för tunt på något ställe. Men elden går lättare desto brantare veden står. För om minerna blir mycket liggande är det mycket svårt att dra ner elden till foten när man ska ut med. Gör den färdig. På sidorna ska man ju ha det. Det bör ju vara ganska tät. Men det får ju därför vara tunnare där än på uppe på kullen. Har man 15 cm med genomsnitt, det blir ju flera ställen än bara 5-7 cm. Men 15 cm genomsnittligt tjockt eke räcker bra på sidorna. Det är bäst att lägga på högmatningen. Men hörde du, får vänd vind nu. Säger du det? Ja. Oftast så börjar man ju med kullen. Skott slänger upp dit tills man har det vad man anser sig behöva. Och det bör ju i regel vara ditat 30 cm tjockt. Tändningsdagen blåste det halvstorm och tidigt på morgonen hade det diskuterats i kojan. Ja, vi resonerar ihop och Helmer undrar hur vi ska göra, jag säger. Eller om vi skulle ta det, om vi nu skulle tända den. Om vi inte skulle ta det lugnt eller skulle vi sätta en spett på den.
Och jag sa att du måste göra som du vill, men om vi ska tända så håller jag på att vi försöker ta det lugnt. Jag ställer mig här till. Ja, den här är skärpelit. Okej. Ja. Här börjar jag titta ner. Där då. Handskarna gick. Nej. Ja visst. Ja, man är ju med förlåt man ska leva. Vet du. Ja. Tänk på det här. Det vet du. Det är ingen om man tänker ni att man kanske har ett värde där. Men det är en större mida och under den tiden kolen var nu bra i pris. Det kanske var ett värde på 12-15 000 kronor. Visst kändes det lite ansvarsfullt att sätta eld just på så pass mycket pengar som det gällde. För en som skulle leva utav det. Det måste jag ju säga. Man förbereder sig ju. När det är så där så gör man de förberedelser som man anser absolut tvunget för att det ska kunna gå. Skaffa ordentligt med reservstubb och ordentligt med fyllved, kapa och göra klart så att man räknar med att orka klara det. Och gör man det så klarar man det. Jag tror inte att jag kan säga att jag har bränt 2 miler som har gått. Lika i alla detaljer. Eller det har jag inte. Inte vad jag vet åtminstone att de blir lika i alla detaljer. Alltid skiljer det på något sätt. Och det är ju klart om man tänker på det. Det är ju mycket som kan spela in just där. Olika vindriktningar, olika drag, olika vedtyper. Och allt sånt där spelar in så. Och inte samma bottnar eller någonting så. Allt sånt där gör ju sitt till att milan går inte. De går inte lika. Det går inte, men jag försöker med bästa vilja i världen. Så en annan orsak också om milarna går inte det går lika. Ja. Eller går dåligt. Det är om det går en vattenåder under botten. Då kan de stå där och tveka, för att tveka ganska mycket. Eller de gör det. Obönhörligt. Om en vattenåder går under botten. De kan klyga milan liksom. Det är någonting som jag faktiskt har varit med om och se för att jag hade, jag var väl... Det har jag också varit med om. Ja, jag skulle väl helst tro att jag var 32, där jag kom redan 32. Jag hade bränt 3 miler på samma botten. Och de såg ju ganska exakt lika, alla miler. De hade en konstig typ. Och jag funderade på det där, att de precis skulle göra likadant allihop. Då sa farsgubben, jag undrar om vi ska ha en vattenåder under botten. Eftersom alla vida gör så det. Ska precis gräva och göra den där, liksom en varmgång. Och lite skojsamt förstås, så gick jag tog en björklyka och gick som slagrut i man där ute och prova. Och efter alla konstens rejder så kom jag på att den där klygan gjorde precis likadant som när man söker ett brunn eller vattenåder för ett brunn. Jag tog och flyttade om, planerade till att flytta om kanske en 3-4 meter på sidan. Jag drog ut botten på ena sidan så jag kom ut ifrån det. Vad hände aldrig mer? Så jag tror på mig. Jag var tvungen att tro på mig. För att åtminstone där så hjälpte det. I och med att kolningen börjat får milan liv. Och nu finns det våldsamma krafter under det tunna höljet av jord. Gasblandningar som kan explodera och som också ibland gör det. Milan slår. Jag har faktiskt varit med när jag var där uppe i Telejaura och Kåla. Jag hade ju ganska stora miler och bara torv i. Jag hade spänt en vanlig timmerkätting runt milan där uppe, nästan längst upp. Och hade tagit den för snäva. Han sprängde kättingen. Det bara klingade till när kättingen gick. Så hårt, pass hård knyck blev det. Och det märkvärde är att man blir inte varskott långt i förväg. När man har varit med om att de har börjat så kan man ana några ögonblick i förväg. För det märks att de liksom suger in. Man ser att röken krymper på sidorna.
så nästan ingenting blir kvar. Ögonblicken, men det är bara några korta ögonblick innan smällen kommer. Just när de ska börja tända gas där inne, då syns det att de suger i. Liksom dra åt sanda kan man säga. Och då kommer den puff. Men man är ju inte alltid ute och ser det där. Nej, men man hör det ganska långt. Att det dånar i backen och i midan. Det hörs faktiskt i backen dån i taget. Dova, dova, dån, dån, så där blir det. Det är bråttom. Ja. Nu ser jag att han har full spria. Och det är väl mesta veden kvar här, så att... Ja. Du vet, genom att vinna lägga på andra sidan så har hon ju gått längre där. Jo. Så det måste bli bra. Jo. Och skulle visa sig så flyttar vi in. Det är bara flyttan då. Ja. Är det så att vi får en fortare från någon sida så drar vi efter den. Troligast blir nog dit att vi får dra. Säkert. Neråt. Det verkar som om det är tunnare där uppe. Ja, hon är det också. Men inte är det någon fara. Det får vi se det. Det är enkelt att flytta. Ja. Det blir ju bra, vet du. Vi hinner se innan det blir mörkt ikväll, hinner se om röken ändrar färg. Vi gör det. När blir det lämplig tid? Jo, det blir bra. Får sätta upp den. Ja då. Och du ser hon börjar redan då. Ja, visst. Jag syns värmen går från oss och börjar ång mindre ifrån också. Jag har varit med en mila. Hon var inte stor. Brände jag i stort höger. En mila som höll på i nära 9 timmar. Och vi satt där inne i bägge två. Jag hade ju nära inte koja. Och vi räknade i regel 5 smällar i kvarten i 9 timmar. Han bara puffade på. Bara puffade på. Jag var aldrig lönt att göra ut och prova. Lägga tillbaka teckningen. Jag var aldrig lönt så snart vi rörde på honom. Så kommer bara mera. Jag var tvungen att mest bara gå och titta om det skulle börja brinna någonstans. Idag då blev det ett hål på sidan om, just genom att milarna skruvade lite grann och så vind ligga på så länge på ett håll. Men vi var tvungna att bromsa där ett par, tre dygn. Elden fick inte forcera. Nu när vi öppnar fotrymningarna för att börja dra ut dem, då fick det där ny fyr igen. Så då blir det en frät där inne. Som tydligen hade börjat under den tiden vind låg och tryckte på. Men när vi stoppar igen så stannar det där så länge som det var utan luft. Men nu när vi öppnar fotrymningarna för att börja dra ner elden, då fick en ny fyr och då gick den där fräten upp genom milan. Precis så går det till när det blir just de där. Och det var ju även en god hjälp att vi ändrade ju direkt på kolmetoden också. Vi hade ju rundkolat tills nu och så satt vi på skorsten. Det blir ju en omläggning på hela kolningsproceduren där inuti. Följaktning så har det mycket lätt för att bli nå rackartyg utav det. Sådana här oväntade förbränningar i milan var kolarnas allvarligaste fiende. Några oförsiktiga steg över en sån här frät kunde medföra att den tunna skorpan brast och att kolaren störtade ned i milan. Han åkte ner i en mila och de var där 2 man till som hjälpte till. Han åkte ner tills nästan under armarna och milan liksom slog ihop samtidigt och klämde fast honom. De drog i armarna på honom tills köttet och allt följde med från armarna och från fingrarna. Men han satt obönhörligt fastklämd där. Han blev kvar där. Trots att de var 2 man som stod och slet i. Han var så fastklämd. Man får lov att vara lite försiktig. För man vet aldrig hur det kan vara där inne. Det kan vara någonting som döljer sig där så bäst som är. Nu har jag varit med om att gå ner. Men inte så att jag blev kvar och vidare. Men jag har varit med och varit ner till. Nästan till midjan en gång, men då hade jag till allt hur fyllstången som jag gick och bara tryckte upp mig på fyllstången och ut på milan igen. Ja, jag provade. Det känns obehagligt efteråt. Under tiden hinner man inte, men sen man kommer upp och står och tittar i det där eldhavet, bara rök och glöd där nere, då blir det obehagligt. Onsdag
Det var den dag då Helmer skulle flytta skorstenen för att ge kolningen ett annat förlopp i slutfasen. Direkt. Kan du se så fyllt i rackar? Se vad som händer där. Och så är det klart för rivning. Ett varmt, tungt och sotigt arbete. Ja, sen hon är färdig kvar, det är ju, egentligen ingen stor spänning med vidare. Den största spänningen är för att se resultatet av det. Hur bra hon har gått och hur mycket hon ger. När man är beroende av att få så bra utbyte som möjligt för sitt arbete. Det här är ju en stor fördel om man kan låta nyblerna stå alltid ett eller ett par dygn. Sen man har fått i dem lite stubb. Man försöker krafta om dem ett tunt varv utanpå för att få sönder den där täckningen som hade för att inte få i stubben under bränningen. Det där försöker man krafta sönder så man får stubben att börja åka ner mellan kåren. För det och med det så kvävs ju bilen och blir ju lättare att riva ut för elden slocknar ju in i tid då. Särskilt om man har stubben lite fuktad och har man tillgång till vatten så kan man gärna slänga in någon hink då och då under tiden där inuti. Och försöka hålla den tät så ångan kväver ner dem. För det är ju bra, desto kallare man har dem under ridningen. Man behöver bearbeta kolen mindre och slå på dem mindre vatten. Följaktvis får man bättre kvalitet och bättre utbyte av kolen också. Man börjar ju längst upp där på sidorna och tar man liksom skiktvis första gången. Det blir mycket tunt lager man tar näst, som jag säger bara, för att riva sönder täckningen där och få stubben. Sen så tar man dem i skikt mestadels, kanske kan säga på 50, 60 upp till 70 cm tjocka skikten över bilen. Man går in så här, liksom i triangelform, jag går in eftersom man har tagit ena kanten. Då försöker man stubba igen i kanten och fortsätta runt tills man har gått över hela.
hela bilen runt om. Men man håller tätt efter så det man går för att inte släppa in för mycket luft. För i och med det så kanske man glöggar på henne igen så hon tar sig nyhet. Då. Det får man vara försiktig med. Men den är nog förstår hon har blivit fin där. Bara gräva. Men det var faktiskt skönt att komma ner för det började bli värt den för att. Ja, så ändrade det upp lite mer och mer ända för ända då. Ja, genom att på nöpet så drar jag upp något av värmen där. Ända för ända det ändrade så. Så är det lika bra att få slå åt en liten stund. Så ången stann kvar där. Svid i ögonen. Vaktningen måste ju alltid finnas, men det beror ju i stor del på vad ved man har använt. Hur länge man är tvungen att vakta. Om man har grov ved och en hel del som är ruttet och sjukt i den här ved, då sitter ju elden i som man får vakta ganska länge. Men när det är frisk och bra ved så kommer man ifrån vakten. Fortar det förstås. Men alltid får man räkna med en par dygn, det allra minsta. Och är det dålig ved om man räknar med 5-6 dygn. Brandförsäkringen, den får det väl på 7 dygn. Jag har varit med om brandförsäkrad kvar för 15 000. Jag var tvungen att vakta med 7 dygn innan brandförsäkringen gällde. Just när kolvakten, det måste ju vara ansvarsfull därför att då är det ju slutfasen. Ja då, då duger det inte att slumna till för mycket. Då får man lov att vara vaken. Har du varit med om att ha slagit eld i kolhögen? Ja då, har jag varit med om det nu. Men inte i några stora massor förstås, men nu har jag varit med när det har gått några hundringar upp i rök. Och knappast blir det någon rök, för det blir just ingen rök, det går inte in. Nu har jag varit med när det har varit så hett man aldrig kunnat komma in till. Man har varit tvungen att försöka så långt som möjligt stå ifrån och slänga stubb på kolhögen för att försöka börja kväva som man har kommit in till med vatten. För slå vatten på en kolhög som brinner, det smäller bara till och brinner lika bra ändå. Det bästa är att man får stöd på. Men när det lika blir hett, då hjälper ingen vatten på kolen. Ja du, hur ligger de där? Och mycket kol på det. Det har gått bra. Verkligt gott resultat. Det var ju faktiskt mer än en. Ja, mer än vad vi hade räknat tidigare. Och särskilt när vi visste vad vi har haft så kunde det ha gått sen. Ja visst. Det. Men det kan inte gå bättre än vad vi har gjort. Det är ett faktum. Jag vill säga om det här är sista milen som är kvar i Sverige eller? Blir det någon mer på en? Ja, vad nu det här Helmers sista mila? Det återstår att se. Nu finns lusten kvar, men inte ens Helmer och Felix kollar bara för nöjes skull. Och det får man förstå. Nu får vi säga gör till det här.